Är det någon som vet hur man kollar sitt Activision-konto för att se om man är shadowband? Shadowband? Alltså, sannolikheten för att du skulle vara shadowband skulle jag säga är... Och då måste vi vara det allihop, eller? Det räcker nog att man är i laget. Då skulle jag säga att Ockvin är nog den som är... mest shadowband. Vad har jag gjort? Det är väl när den är när du har blivit bannad av automatverktyget liksom, och ingen människa har tittat på det. I alla fall, det dräller ju med massa klagomål för att man... Ja. Nu hoppar vi ur här. Ja. Jag behöver ju inte... Nej, ja, vi är bland andra bort. Får ni den helt själva? Det var definitivt planen. Vi har en enemy soldier incoming. Hjälp med mina granater. Ja, han är lite, tror jag faktiskt. Han är väldigt död, oavsett vilket. Han kanske glömde vakna. Det var onödigt att jag skulle hålla på och härja med mina plates. Det här är jättefå. Någon droppar in igen. Där uppe droppar de in. Jag kan inte, jag har en hög pengar jag inte kan ta. Det är till för att de är uppe och härjar där vi på kanten. Här vi ligger en rad. Jag tar uppe på ruinen här. Jag tar snöret och möter mig om tre. Ja. Två. Jag hoppas som ett handicap. Nej, de är bara att spela fotboll på tomten. Ser ingen här. Han måste ha dragit. Han har dragit. Ja, du är rätt. Fly så fort han ser er. Men han är inte långt bort här. Men hade du varit shadowbannad, hade du verkligen kunnat spela det här? Eller är det bara ranked? De är här nere för mig. Här. Bakom busskjulet. Ja, så är han precis. Det ser ut som att han är på kanten. Oj, vilken lag. Jesus. Nästa är cracked också. En är down här. En är cracked igen där på mig. Vad fan kan det här? Dasset. Säker. Jupp. Han cracked. Down up. Nej, det är två. Down up. Fick dem. Ja. Timma upp också. Oh. Han är lite bättre än Corona. Vad vill vi göra nu? Har vi pengar inte. Väg? Vi har 25, tillräckligt 20, mycket. 30. Men alldeles. Det finns 5000 där ute. Jag menar också. Kommer ni, kom se. Uppe på det hustaket på gul också. Petter. Ja. Okay, antingen så hänger du med oss. Eller oj, så bara... Förlåt, jag såg inte att ni hade lämnat. Skjuter runt på allt och alla. Hänger vid bystation. Annars dör de ju inte. Du är nära. Ja, inte nära nog. Ja, så. Vill någon ha durable? Ja, tack. Here you go. Åh, på mig! Bakom! Han är bakom lastbilen. Åh, det här huset känner jag igen. Stannar. Crack, down. Nej. Loda, droppar upp ett par. En uppe vid dasset har vi en av hans kompisar. Ni får hoppta den. Mm.
Fan är den? Var? På taket, så du får bara hoppa här. Hans kompisar var uppe vid dasset. Okej. Okay. Fan, jag fick fel sniper. Hatar ni det ändå? Hur fan? Hur gör ni för att ta den? Jag kommer inte att ta den. Eller, aha. Alltså du bara hoppa, ställer dig rakt under den, tittar uppåt, hoppar och klickar. Men jag hinner inte, där kom den. Är det någon som behöver ammo så den här mätaren gick inte färdigt. Jag har ammo för tillfället. Vi kör en UAV. Ja, vi kör en UAV. De där nere på grön kommer vi pushas in i gasen. Ska vi gå ner och ta ut dem så har vi ryggen fri hyfsat. Yep. På grön? Eller go high ground. Där kommer ju vi ifrån, så jag tänker det är kanske lite safe. Jag går uppe. Hur lång tid har vi? 20 sekunder tills gasen kryper. Mm. Vi har folk uppe i slottet också, så de vill... Här har vi Lodis. Vad skjuter du på? Flygande saken. Ja. Så vi faktiskt ser lite. Kommer ni med? Jag ser. Du är lite du är långt framme. Ja. Kommer. Vi behöver inte pusha onödigt långt inne i gasen i onödan, tänker jag. Jag tänker bara så att vi... Här har vi high ground och de borde komma ner från... ...byn där... Jag tänker bara vi inte öppnar oss för mycket. Blir dags. För så hela bara, ryggen är ju öppen. Håll ögon på slottet bara. De är där inne. Jag såg dem. Röd marker. Blå. Ja, de har en mine där också. Bottenvåning. Japp, andra. De går där bak. Någon kommer bli frampushade, så vänta med att skjuta tills de är helt öppna. Mm. Eller när ni känner att ni har ett klart skott. Nu kommer de. Skjuta upp. En down. Död. Markar på dem. Cracked. Död. Det är crackad med markar. Jag ser. Fick dem. Ja. Och det var Timo i epok, så ja. Nice. Den Martin satt fint. Ja. Toppen. Bil till höger. Vi load in. Japp, den kör in hit mot oss. Cracka den. Jag tror jag crackar till. Jag tror de är efter mig här. Nej, de stack bort till det huset. De är uppe. Ah, fan. Här kan man markera dem. Ja, men de hoppar på taket. De är uppe vid muren på det högra huset. Kan någon... Det huset på utsidan vid muren. Nej. Men det var inte de. Det var en annan kille. Men det var en teamwipe på honom. Ja. De är här inne hos mig. En död. En droppar in. Taket. En kommer från trappen. Ja, vi hade folk i ryggen. Mm, borta jag blev typ, skjuten. Där vi var innan. De tog typ alla mina plates där. Jag vet inte. Men de måste ha varit inne från slottet någonstans. Ja. Platebox. Platebox. Nice. Här finns en glas men det finns också ifall du behöver, Niklas. Och det ligger plates överallt här. Det ligger någon. Och dörr också, om du har.
Folk droppar in på där vi droppar med Kina huset. Och en kan vara uppe på vårt tak fortfarande. De droppar in där. Jag checkar taket. Fick de? Ja. Det är någon som droppar in. Droppar in. Var det du som sköt, Petter? Ja. Nej, jag sa protection. Ja, jag har någon här nere hos mig. I muren. Där. Fan, jag fick slut på skap. Snyggt. Det är folk som springer här. Mm. Teamwork. Snyggt, trips. I'm too fast for you, my brother! Där vi får täcka här. Och det är folk som landar bakom där. Är det du som droppar in? Ja. Yep. Ja, så huset vi var i innan, där är det folk nu. Där inne. Ska vi dra bortåt lite grann? Mm. Eller vad tror ni? Lite längre bakåt. Där nere, folk. Blåmarker. Yeah. Tre sten, full team. Han är rejält skadad. Inte cracked, men... Nästa kan jag åka. Det är folk ganska nära, jag fick en sån... Ja, men... Sån... high alert. Precis. Ja, det är folk som pratar i närheten. Inom 50 meter eller vad det är. 15. Nej, 50 är det. Se till om du behöver place, ja. Japp, folk är i trappen i gamla huset. Där inne. Ska vi pusha dem? Bakom den containern där. Downad. Folk inne i huset med trips. Ja. Yeah. Oh, på mig! Två stycken. Search revivor. Kommer en inne från gasen också. Nej, han... Jag fick dem. Kommer en inne från gasen. Han tar andra gången. In till vänster. Till vänster kommer han. Nej, jag blev snipad. Bort ifrån andra änden utav cirkeln. Ah, han fick mig också. Jag hade ingen... Okej, Öppin. Har vi någon på väg in? Fick snipern och teamwipe. Jag är en rakt ovanför dig där. På Amon. Han är till vänster. Ja, fan det... också. Åh, vilken match. Shit, vilken match. Bra. Skulle bara vunnit också, så hör det va? Mm.